Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag hade jag tänkt att vi skulle göra en Alla hjärtans dag sminkning. Och alla så här års gör något rosa och något så här med mycket, alltså kanske lite glitter och mycket lite tjejigt så där. Jag vill ha mörk tröja på mig, ett mörkt läpp, lila. Jag känner att det är lite mer min aesthetic liksom, lite utanför. Jag fick ett jättefint paket ifrån Look Fantastic för lite sen med massa roliga produkter, och jag hade inte tänkt egentligen att göra så mycket Alla hjärtans dag look. Men det var så mycket av det här som jag ville testa, och då var det någon som föreslog, när jag la ut min Instagram story, frågade om ni ville se någonting med de här produkterna, att jag skulle göra en Alla hjärtans dag sminkning. Så jag tog lite utav dem, absolut inte allt, men lite utav det, och gjorde den här looken. Jag har också lagt till lite annat, men allting som jag använt idag, tror jag i alla fall, finns på Look Fantastic, och jag har länkat allting här nere. Alla länkar är reklamlänkar. Det här är en jättekul video tycker jag. Jag vill göra mer tutorials eller mer sminkningar. Vill ni se det så glöm inte bort att ge en tumme upp och kanske lämna en kommentar här nere. Men nu tycker inte jag att vi blandar något mer, utan vi kör igång. Då tycker jag vi kör igång. Jag tänkte jag skulle börja med, för jag ska ha ett liquid lipstick på mig sen, och jag fick hem en sån här intensive lip treatment som tydligen ska vara kanonbra för torra och spruckna läppar, och mina läppar är väldigt torra just nu. Den ser ut så här. Och om ni har sett på mina empty så har ni sett att jag har testat lite från det här märket tidigare. Så jag ser väldigt taggad på det, så jag tänker att jag tar på det nu och låter det vara på ända tills det är dags för, som ni ser, jag är väldigt torr. Ända tills det är dags för läpparna. Men den här köptes bra, så att jag låter den som sagt lägga på sen tills vi kommer till liquid lipsticket liksom. I alla fall, som ni ser så har jag gjort på mina ögonbryn. Jag har bara Anastasia Beverly Hills Dipbrow Pomade. Och sedan har jag satt på lite Pro Longwear Paint Pot från MAC i färgen Soft Ochre. För att det är ingenting som ni inte har sett förut. Sedan kommer jag gå in med den här. Det här är Illa Maskas Experimental Palette. Och den här finns ju som sagt då på Look Fantastic. Alla de här produkterna, jag är lite osäker på just Dipbrow Pomade, men det är ju bara den jag använder till mina bryn. Det här är i alla fall allting annat som jag använder. Finns på Look Fantastic och jag kommer länka dem här nere. Jag tänker att jag ska göra någonting lila idag, så jag kommer göra med det här. Men eftersom det är Alla hjärtans dag, jag tänkte göra någonting ganska enkelt men ganska kul. Jag vet inte om ni har sett det här på Instagram, men det är liksom, de har gjort som små hål i basen där hjärtarna var. Och jag har liksom klippt ut några såna här, nu ska vi se. Det är som små hjärtan på sånt här klisterpapper, om man säger. Det är egentligen Shadow Shield som jag har under ögonen för att skydda för ögonskugga. Men det tänkte jag klistra på här nu på mina lock. Och helt enkelt sen lägger jag ögonskugga över, så att det sedan blir som små hål när man pillar bort dem. Hänger ni med? Så att det ska bli skitkul. Så det gör vi nu tycker jag. Så jag tror att jag tar två på varje sida faktiskt. Jag tror att det kommer bli ganska lagom. Och jag kommer som sagt gå in nu då med Illa Maskas Experimental Palette, och jag kommer fokusera på de lila skuggorna. Och jag börjar helt enkelt med att buffa in, och väldigt försiktigt över de här nu då, in lila i mitt crease. Jag kommer börja med den lite ljusare lilan och sedan den lite mörkare. Och jag kommer inte göra något jätte dramatiskt, men ändå en ganska bra punch liksom. Än så länge så ser man ju inte riktigt klok ut då. Sedan tänkte jag använda ett pigment ifrån Illa Maska också, som jag aldrig använt innan. Och den här fick jag i pressutskick, det är ganska länge sedan. Men det här är i alla fall Illa Maskas Audacious Iconic Chrome. Och som ni ser är den här i lila. Och jag tror att jag kommer bara att sticka i fingret. Oh, damn. Åh, det var precis det här jag ville ha. Jag kommer bara att ta fingret först och främst och packa på den här. Yes. Alltså det där pigmentet var så jävla fint. Jag har fått ett guldpigment också, som är helt magiskt hörni. Alltså det här pigmentet var så himla fint. Jag vet att det ser ganska sloppy ut nu, men det kommer bli finare. Men jag hade inte tänkt att visa dem, men jag tänker ändå. De här fick jag också nu då. Just Two Grapefruit Brightening for Dull and Uneven Skin. Men jag tänkte jag skulle bara torka av allt pigment som hamnade överallt. Och då passar jag också på att torka upp under ögonen, så att vi inte har en sloppy liksom, så att det går in mot basen. Jag ska försöka få den rätt rak här, men jag har ju hjärtat längst ute där fortfarande. De här är i alla fall jättehärliga. Jag hade inte testat den här brightening innan, men jag har testat en annan variant. Och de är väldigt så här blöta, så de är väldigt, det är väldigt mycket fukt i dem, och det tycker jag om. Det gör allting mycket, mycket lättare.
Så där är egentligen ögonlucken klar. Men jag ska ju dra bort de här små hjärtarna givetvis. Men för att jag inte ska råka sabba någonting sen när jag sätter på fransar, så sätter jag på ett par fransar nu och sen fortsätter vi. Så nu har jag satt på ett par fransar och jag ska alldeles strax plocka bort de här små hjärtarna. Men jag fick också ny mascara och det här är Lash Lift 188 ifrån Pixi. Och ni vet att jag älskar ju den lilla mascaran ifrån Pixi, ni vet Lower Lash Mascara. Men jag har inte köpt någon ny sån på ett tag. Men den här ska tydligen ha en liten här uppe. Ooh, it is amazing. Så det här kan bli jättebra grej då. Nu blir det ju inte, så är det självklart en stor då. Nu ska jag bara göra mina vanliga fransar här nere. Eller under lösögonfransarna liksom. Mörka. Och jag har inte så högt krav på en mascara när det kommer till det steget liksom. Men den kändes bra, men den här lilla sen ska jag testa på mina underfransar när jag har gjort sminket klart under ögonen. Nu fick jag lite på näsan. Amazing. Men nu ska jag pilla bort de här små hjärtarna så att själva ögonlucken syns. Kolla! Det där blev ju jättebra, det blev mycket bättre än vad jag tänkte. Och sen så tänker jag också att man, om man vill så kan man fylla de här med en annan färg eller med glitter eller någonting. Jag kommer bara lämna dem precis som de är. Wow, så cute tycker jag. Men nu tycker jag att vi fortsätter till ansiktet så att den här videon inte blir allt för lång. Jag vill bara säga att den här läppgrejen känns helt fantastisk. Den har verkligen sjunkit in på ett jätteskönt sätt. Men nu ska vi gå vidare till ansiktet och jag har fått en ny primer här. Som heter från Inika, som är Certified Organic Pure Primer with Hyaluronic Acid. Och jag älskar allting Hyaluronic Acid. Det vet ni om ni har följt mig ett tag på The Channel. Så en pump. Ska vi se. Mmm, det luktar gott. Så det här ska alltså vara en fuktgivande primer. Luktar ganska starkt. Gott men starkt. Luktar väldigt gott. To create a luminous even base. Den känns jättebra. Sjunker in fint. Känns bra på huden, känns inte tung. Känns lite tacky. Men som sagt, den luktar väldigt starkt. Och det vet ni ju är ett litet minus i min bok. Men det går bra ändå. Sedan ska jag använda någonting som flera av er har frågat om. Jag har pratat om det på min kanal innan flera gånger. Men om det är någon som har missat det då så tänkte jag prata om L'Oreal's Infallible 24 Hour Fresh Wear. Det här är alltså L'Oreal's nya foundation. Jag har använt den här en hel del. Och jag måste säga att jag faktiskt riktigt, riktigt tycker om den. Den oxiderar lite grann, vilket inte är perfekt. Men själva formulan tycker jag jättemycket om. Och till den här L'Oreal foundationen då så tänkte jag visa er en ny svamp. Som jag aldrig har testat innan. Den här är redan blöt, jag har redan varit och blött den. Den är väldigt mjuk och härlig. Och den kommer i den här och det är från märket, jag tror att märket heter So Eco. Complexion sponge i alla fall, den är vegan, cruelty free och det står nu ultra soft material och den känns jättebra. Den är dock ganska tjock liksom, så den kanske inte blir ultimat under ögonen, men den känns i alla fall väldigt bra. Den där slänger vi på pipsvängen. Och i alla fall L'Orealen då, den har jag i färgen 20 Ivory, så nu börjar vi att applicera den. Första intryck på den här lilla svampen är att den är väldigt bra, den bouncear väldigt fint, men ni ser här, kolla hur mycket foundation den har dragit upp. Väldigt mycket foundation, det var lite tråkigt, men jag kanske tycker bättre om den med en foundation som inte är lika rinnig. För Fresh nu, den är ganska rinnig. Men allmänt tycker jag att min hud ser väldigt, väldigt fin ut och som sagt, jag gillar den här foundationen ganska mycket, men var medveten om att den oxiderar lite grann. Sen nästa sak som jag ska använda är NYX Can't Stop Won't Stop Concealer. Och jag har den här i färgen Pale. Den här är väldigt, väldigt ljus, men jag håller på att testa ut den lite mer. I veckan som har varit nu så har ni säkert sett den här videon där jag testar foundation, concealer och puder. Och jag, ni kan titta på den filmen för att veta lite mer. Men det jag kan säga om contour concealern är att den är kanonfin. Men den, just den här färgen som jag har är ganska ljus. Bara så ni vet. Jag tänker dock att den här concealern kanske hjälper, eller den här svampen kanske hjälper concealern, för concealern i sig är lite, lite hårdare. Alltså lite tjockare än vad basen var. Så de här kanske jobbar lite bättre ihop. Jag tycker att svampen överlag satte, alltså, den här concealern mycket bättre än vad den gjorde med basen, men
Den är fortfarande lite för hård och den är väldigt svår att komma in under ögonen. Så jag vet inte riktigt med svampen, det är synd för den hade mycket potential för den var väldigt mjuk liksom. Den var inte obekväm att använda på huden. Sedan kommer jag i alla fall att sätta mitt ansikte och det gör jag med den här gamla godingen. Och det här är Rimmels, ja, Stay Matte puder, jag ser inte ens vad det står längre, jag tror att den heter bara Stay Matte. Och det här är Transparent 100 och som ni ser har jag älskat den här i många, många år. Sedan så tar jag samma palett som jag använde i början och lägger lite under mina ögon och det gör jag bara med en liten borste så här. Och jag använder de här små lila som sagt och bara går längs hela vattenlinjen. Sedan tar jag då mascaran, den här lilla sidan då, och tar på mina, oj, på mina underfransar. Åh, den här är verkligen lika bra som den lilla lower lash mascaran. Vad glad jag blir. Amazing! Åh, nu älskar jag när ögonen har kommit ihop, då känner jag bara amazing. Jag älskar verkligen de här små hjärtarna. Så himla gulligt. Nu ska vi se då. Nästa steg är någonting som jag faktiskt fick i förra Look Fantastic-boxen. Och det här är Sleeks Face Form. Det är Contouring Blush Palette och det är i färgen Light. Och jag har inte öppnat den här, tänkte jag säga. Nu ljuger jag. För i den videon så swatchade de. Men jag har inte testat den här alls. Så här ser den alltså ut. Det är en bronzer, en highlight och ett blush. Och jag tänkte bara använda bronzen idag. För att jag har en annan blush och jag har en annan highlighter. Så jag tar helt enkelt en stor fluffig borste här bara och skulpterar mitt ansikte lite. Åh, vilken bra färg det här var på mig. Jag tror att den skulle vara lite varm, men det tycker inte jag att den är. Åh, nu har jag äntligen lite liv i ansiktet igen. Den här gillade jag jättemycket. Jag är inte chockad, jag har gillat allt från Sleek jag någonsin har testat typ. Sedan har jag en Indica Loose Mineral Blush i färgen Blooming Nude. Som jag tror att vi fick i, alltså typ en Look Fantastic kalendern kanske eller någonting sånt. Jag kommer inte riktigt ihåg någon av kalenderna tror jag. Jag tar lite i alla fall på en snedskuren borste och lägger. Och den här är väldigt så här, ni vet, lite mesig eller vad man säger. Den ger rodnad utan att vara så där ni vet, röd eller rosa. Utan den är lite så där brun. Ja, en sån här tråkig blush som jag tycker om. Åh, jag gillar den här också. Amazing! I Innika, så bra produkter alltså. Min bas ser flawless ut. I love it. Till highlighter tänker jag använda den här. Det här är Barry M's Cosmetic Lights Highlighting Palette. Men jag slog mig precis nu att några av de här är ju creams. De är creams. Och det sitter till och med en liten flörp på dem. Men jag tror att de får sitta som ni ser de yttre creams. Så jag kommer ta den här tror jag. Tror jag är bäst för mig. Jag kanske blandar lite med Sleek-paletten om den här är lite för mörk. Åh, den här var jättefin. Lite mer glittrig eller så. Än vad alla gillar. Men jag gillar ju det. Oj. Den hade verkligen en punch. Den här var jättefin. Inte ett dugg för mörk utan den var jättefin. Barry M come through. För er som inte vet det, Barry M är ju ett ganska billigt brittiskt märke om inte jag missminner mig. Så det är inget jättedyrt märke och de har tydligen väldigt mycket bra produkter. Jag har nästan inte testat någonting men jag lägger lite på andra delar av ansiktet också som jag tycker ser lite matta ut. But I like it, it's beautiful. Och någonting som jag fick hem, fast jag hade redan en så jag har använt min, eller jag tar den som jag har. Det här är Cover FX Illuminating Setting Spray. Och den här måste man skaka hårt. Och sen brukar jag alltid slösa ett sprut så att jag ser att inte det liksom har fastnat glitter eller skimmer i den här. Cover FX gör i alla fall en av mina absoluta favoritsprayer överlag. Alla deras sprayer är alltid on point. Så mycket bra, den I love it. Sedan kom jag på att jag hade fått en borste här nu som jag helt glömde bort men jag kan visa upp den. Det här är Angled Contour Brush ifrån Brushworks. Jag har som sagt inte testat någonting från Brushworks men jag tänkte att jag kunde ändå visa er. Åh, vad mjuk den var, den här penseln, för den är så himla fin. Alltså, gud, kolla. Åh, jag skulle haft den här till råset. Den här kändes jättebra. Jag får använda den här i en annan video helt enkelt. Men den här kändes jättebra, den matchar min ögonsminkning också. Amazing! Och jag ska säga att det här bandet jag har på mig förresten, den är från det här märket Vintage Cosmetics. Det är första gången jag använder det idag. Jag tycker bara att det var så himla sött. Tycker ni inte det? Skulle kunna ha det på mig när jag går ut och klubbar, tror jag.
Nu i alla fall så börjar jag känna mig relativt färdig, tycker ni inte det? Men inte riktigt. Och det är nämligen så att jag hade inte tänkt att ha någonting jättefärgglatt, men jag hade det här hemma. Det här är Sleeks Matte Me Metallic och det är ändå Alla Hjärtans Dag. Och jag tror att lila och rött, det är inte så dumt ihop alltså. Så jag tänker ta på mig ett liquid lipstick i den här färgen. Och nu har jag som sagt den här, jag hade tänkt att ta bort den här lip treatmenten ifrån läpparna. Men mina läppar känns som att den har sjunkit in helt. Så jag kommer helt enkelt applicera den här bara ovanpå helt enkelt. Och applicera, och det här är som sagt en metallic färg och den är i Adonized Ruby. Amazing. Alltså wow, jag tycker det här blev jättefint. Men vet du vad, jag ska bara släppa ut håret lite och det och fixa till det och sen så pratar vi lite till. Hur tycker ni att det blev? Alltså jag tycker att det här blev jättefint. Jag gillar verkligen den röda läppen och det lila ögat. Och jag tycker verkligen att de här små hjärtarna är hur söta som helst och faktiskt väldigt, väldigt enkelt. Så det här var allting för den här videon. Jag hoppas att ni tyckte det var roligt att titta på. Glöm inte bort att ni jättegärna får använda mina länkar när ni handlar. Allting är länkat där nere och alla länkar är reklamlänkar. Så tack så jättemycket för att du tittade. När ni ser den här så är jag i Stockholm och jag är på Daisy Awards. Och jag stannar över Stockholm i 4 eller 5 dagar, vad det blir, en hel hög med dagar. Och det ska bli super super kul. Och jag hoppas att ni är taggade på lite vloggar när jag kommer hem sen. Men jag har inte så mycket mer att säga, ha en jättebra Alla Hjärtans Dag eller någonting helt annat. Om ni bara vill titta på den här videon så hörs vi igen i min nästa video. Hejdå!